Ja, hallo zusammen. Wir freuen uns sehr, dass wir hier zusammenstehen mit Mohamed Hassan, der hier in Uppsala Stadtrat ist für Arbeitsfragen und auch für Erwachsenenbildung. Mohamed Hassan, väldigt fint och trevligt att vi träffas här och att du ger oss kanske en liten interview om vad du gör här i Uppsala och hur du sysslar med vuxenutbildning också. Ja, väldigt kul att ni är här och valde att komma till Uppsala. Varmt välkomna till Uppsala. Ja, tack så mycket. Ja, herzlich willkommen, sagt Mohamed. Freut sich sehr, dass wir hier sind. Tack. Ja, ja och berätta lite om dig. Hur det kommit att du kan man säga borgarmästare för i Uppsala och arbetsmarknaden och education? Ja. Alltså det är två områden som jag brinner för, som jag tycker att är väldigt intressanta, och det handlar också om kanske min bakgrund, att jag kom till Sverige som flykting och gått igenom vuxenutbildning och arbetsmarknad för att kunna etablera mig i Sverige. Mohamed sagt, dass seine Position, die er jetzt hat, auch mit seiner Geschichte, seiner persönlichen Geschichte zu tun hat. Denn auch er ist als Flüchtling nach Uppsala gekommen und hat auch sehr stark von der Arbeitsverwaltung und auch von der Erwachsenenbildung profitiert. Mohamed, kann die verklare aus in zwei oder drei Satze, hur du utvecklar Uppsala inom dina områden som du sysslar med? Precis. Also ich habe ihn gefragt, wie er die Bereiche, für die er verantwortlich ist, jetzt hier in Uppsala weiterentwickeln möchte. Ja, alltså det är vuxenutbildning och arbetsmarknad, det är ett stort område och det är mycket individuellt. Och därför måste vi sätta individen i centrum när vi gör sådana insatser. Vi kan inte ta generella beslut för alla lika. Och det är som utgångspunkt så jobbar jag utifrån det. Vad behöver jag som person för att jag ska få bra utbildning? Det är som utgångspunkt. Mohamed sagt, dass er ein Konzept entwickelt und weiterentwickelt, was sehr stark auf das Individuum bezogen ist. Also der Mensch steht hier sehr stark und er sagt, es gibt kein Patentrezept für alle, sondern sehr individuell betrachtet blickt man auf die jeweiligen Bedarfe der Lernenden und versucht das auch so zu gestalten. Mevika Oth, ja, da kann man es ja. Göra det som du... Precis. Och då är det till exempel, vi har ett samarbete med studiefrämjande i Uppsala. En frivillig, alltså min idéburen sektor, frivillig organisation som jobbar med att hjälpa människor genom läxhjälp och samhällsinsatser. Det är en del. Sen kan det handla också om att vi i Uppsala har samlat alla. Den som vill ha någon läsa eller jobb, vi har kört in en ingång. Man kommer in via en port och så får man ett smörgåsbord av olika åtgärder och så får man beslut om vad man ska ha det. Så det här att man får komma in genom en port och välja. Ja, das ist sehr interessant. Also zum einen gibt es Organisationen wie Studiefrämjande, die ja im Prinzip ein freiwilliges Angebot bieten und wo man also auch sehr individuelle Lösungen und Wege aufgezeigt bekommt. Aber es gibt zusätzlich eine ganze Reihe von Organisationen hier in Uppsala, die im Bereich der Erwachsenenbildung arbeiten und die auch individuelle Vorschläge bereithalten, wie man seinen persönlichen Weg einschlagen kann. Mohamed, stor tack för dig. Det var jättetrevligt att träffa dig här och lycka till med alla dina planer. Tack så mycket. Tack att du kom hit och jag hoppas att någon gång kan jag besöka er stad och lära mig av er också. Ni har säkert jättemycket intressanta saker som vi behöver lära oss. Du är välkommen i Frankfurt och i Hessen. Självklart. Ja, det ska jag göra. Ja. Tack. Det var roligt. Ja, tack.